Så dagens tema är medborgare, offentlighet och vetenskaplig kunskap. Och det som finns på litteraturlistan är tre artiklar som åtminstone två av dem har blivit ganska så kända inom den här diskussionen. Vad relationen mellan medborgare, det offentligheten eller det offentliga samtalet och den vetenskapliga kunskapen är för någonting. Det är dels Brian Wins artikel som handlar om sheep farming after Chernobyl. Som handlar om brittiska fårfarmare och strålning. Och sedan så finns det en annan artikel av Michel Calon som handlar om relationen mellan det som man då kan kalla för lekmän, det vill säga icke-forskare eller icke-experter, och den vetenskapliga kunskapsproduktionen. Och det är de två som jag kommer att upprätthålla mig vid i huvudsak på den här föreläsningen. Och den här relationen mellan medborgare, offentlighet och vetenskaplig kunskap, finns det ytterligare ett nyckelord som man egentligen borde kasta in redan i titeln här, som handlar om förtroende. Och förtroende då för vetenskaplig kunskap, förtroende för vetenskap och forskning och universitet och akademi som institution, och kanske också förtroende för forskare som personer som kan vara både offentliga personer men också kan vara personer som är involverade i olika typer av situationer, olika typer av förhandlingar eller konflikter i samhället. Och det här med förtroende då är så att säga ett sånt problem som genomsyrar båda de här två artiklarna. Men som också är någonting som har diskuterats i den forskning som jag och Niklas i huvudsak och mina kollegor på vetenskapsstudier har forskat väldigt länge om. Det vill säga hur så att säga ser förtroendet ut. Vi har ju förtroende för olika typer av institutioner i samhället. Vi har förtroende för Skatteverket, vi har förtroende för polisen som vi kan mäta. Vi har förtroende för riksdag, regering och en massa olika institutioner i samhället har väldigt många olika typer av forskare argumenterat för att ett högt förtroende för samhällsinstitutionerna, oavsett om det är Göteborgs kommun eller Göteborgs stad eller regeringen och riksdagen eller det juridiska systemet med domstolar och rättsväsen och så vidare, är helt centralt för att få ett samhälle att fungera på ett bra sätt. Det finns stora positiva effekter av att ha högt förtroende för samhällets institutioner. Man får ett lugnt och friktionsfritt samhälle. Och man får också en massa olika fördelar, samhällsekonomiska och så vidare, när vi har högt förtroende för samhällets institutioner. Men en sån då specifik institution är då forskningen, forskare och forskningslärosäten eller forskningsinstitutioner. Och här så kan man säga att förtroendet kan har lite andra och ganska intressanta dimensioner i sig, kan man säga. För å ena sidan så vi har, om man tar en vanlig institution som Skatteverket eller polisen eller någonting, så finns det så att säga, ofta så handlar förtroendet om att om polisen gör någonting, övervåld till exempel, eller polisen inte utreder vissa fall, eller att Skatteverket jagar eller någon vd på Skatteverket fuskar och så vidare, så kan man se hur förtroendet ibland sjunker och så vidare. Men när det kommer till just vetenskap och teknik och olika typer av sådana saker, så finns det ett lite annorlunda moment i detta, eftersom det handlar just om sanning och vems beskrivning och vems fakta det som räknas och vems världsbild det som räknas, vems så att säga kunskaper som är det som räknas i en given situation. Och det här är ju någonting då som man diskuterar jättemycket idag när det kommer till så här postfakta, postsanning och så vidare, post-truth. Och om vi tar en sån till exempel som Greta Thunberg då, som har en av sina slogans är Unite behind the science, så kan man se det som att det budskapet här delvis är lita på eller ha högt förtroende för forskningen.
det är bara så som vi kan lösa det här politiska, sociala, globala problemet med global uppvärmning. Det vill säga att vi ska ta vissa typer av kunskaper, och de här kunskaperna, om vi litar på dem och den typ av, så att säga, kunskap som kommer ut ur den här specifika institutionen, då blir det bra. Om vi inte litar på den utan litar på vad folk skriver på nätet eller vad vi hör på bizarra YouTube-kanaler, så går det inte så bra. Och det som då händer, och det som man tycker är väldigt intressant i det här, är då att det ofta finns en kunskapsasymmetri mellan experter eller icke-experter. Och experter kan ju nog vara forskare, men det måste inte vara forskare. Det finns en massa experter som jobbar på andra myndigheter, till exempel, som är kunskapsproducerande. Så som Jordbruksverket eller Naturvårdsverket. Här har vi många välutbildade och människor som har expertkunskap. Vi har experter i den allmänna debatten. Det finns i journalistiken, till exempel. Journalister som är experter på Mellanösternpolitik eller på vad det nu kan vara, miljöjournalistik. Det finns experter inom företag, till exempel, som har expertkunskap inom framförallt teknik, medicin och så vidare. Och då icke-experter, som skulle kunna vara egentligen vem som helst. Och icke-experter är ett mycket svårare begrepp, för expertis är ofta någonting man får genom en utbildning eller en yrkeserfarenhet, eller att man har en viss position på en institution. Så att det är ganska lätt att hitta experterna inom ett område. Men vilka är det som är icke-experter? Det kan vara lite luddigare. Är det vem som helst? Till exempel, jag är inte en expert på inomhus luftkvalitet, så att jag kan jag skulle vara en icke-expert i förhållande till detta, medan jag möjligtvis är en expert i förhållande till någon form av humanistisk kunskap, om jag går ut här i parken och försöker studera vilka träd som finns, så kan jag bara 5 olika trädtyper, medan en expert skulle kunna vara de här som beskär träden, arboristerna. De har en expert. Så att det är också ett relationellt begrepp, alltså att vi kan vara experter inom ett specifikt område, och de här områdena blir mer och mer specialiserade, så att till exempel en organisk kemist och en icke-organisk kemist har 2 olika typer av expertis som kanske inte har nästan någonting med varandra att göra, även om de båda är kemister. Så expertisen kan bli mycket mer specialiserad. Vi har specialister inom väldigt smala områden. Vilket gör att man kan vara icke-expert inom ett annat område. Jag är ingen expert på datorer, till exempel. Så därför får jag ringa till IT-avdelningen och då få expertis. Så att det är också i relation till olika grupper i samhället. Och sedan då, någonting som har blivit, och som vi kommer gå in på djupare idag, är vilka former av deltagande finns. Så att vi har ju på en massa kurser från organisationskommunikation 1, 2 och strategisk kommunikation talat om deltagande processer i förhållande till medborgare. Det är någonting som är en central sak för inte bara kommunikatörer, utan för, så att säga, allt från stadsplanering till hälsoråd till och så vidare. Deltagande finns inom, så att säga, inom vården. Vi ska ha aktiva patienter som är, så att säga, deltar i processen av vilken behandling man ska ha. Man går till sjukvården. Man ska vara deltagande i om vi ska bygga en ny park här ute eller inte. Vi ska ha deltagande i en massa olika processer. Och då, när det kommer just till vetenskap och forskning, så är frågan då, hur ser deltagandeprocesser, vilka former för deltagande finns det i forskning? Så vi vet att det finns en massa deltagandeprocesser. Låt säga att vi ska bygga en ny bro i Ale kommun över Göta älv. Och då kan vi, så att säga, fråga människor som bor i närheten om vad de tycker och anser om detta. Då vi samlar in deras åsikter, deras funderingar, deras oro, deras förväntningar och så vidare. Vi kan också
blanda in, jag vet inte vem som skulle ha intresse i en bro, till exempel transport- och åkerinäringen, representanter för dem, kanske några fackföreningar kan vara deltagande i att diskutera, ska vi bygga en bro eller ska vi inte bygga en bro, hur mycket pengar ska vi lägga på det och så vidare. Så deltagande processer ser vi ju på ett ganska naturligt sätt inom demokratiska processer. Så om en kommun ska bygga en ny bro så kan man så att säga gå till vallokalerna och rösta på ett parti som inte vill ha en bro. Man kan rösta på ett parti som vill ha en bro. Och det finns egentligen ingenting som är sant eller falskt om vi ska bygga en bro över Göta älv eller inte. Utan det är ganska tydligt ett politiskt beslut. Ska vi satsa 15 miljarder på att bygga en bro eller ska vi använda 15 miljarder till att förbättra vård, skola och omsorg och så vidare. Vi ser de här som väldigt typiska politiska beslut. Men när det då kommer till forskningen som så att säga strävar efter att beskriva vad som är sant och falskt här i världen, ta reda på fakta. Är vi på väg? Hur många grader kommer jorden värmas upp år 2030, 2040 och så vidare? Det här är frågor som handlar om fakta. Är influensavaccinet effektivt eller inte? Är vad det nu kan vara en annan vetenskaplig fråga. Ska man äta 5 skivor bröd om dagen eller ska man äta 3 skivor bröd om dagen? Det här är ju frågor som inte är politiska på sättet som att ska vi satsa på en bro eller inte. Utan här är det frågor om vad är det som är sant? Vad är det för typ av fakta? Och då är frågan, här kan vi släppa in, här gör det ingenting att vi släpper in bromotståndare och broförespråkare. De har 2 olika åsikter om vi ska bygga en bro eller inte. Det finns inget givet svar på det, utan det är ett politiskt problem. Men om vi ska bjuda in människor och fråga dem, kommer jorden värmas upp 2 eller 3 grader till 2030? Så är det inte lika enkelt att det är bara en fråga om vi tycker det ena och vi tycker det andra. Vi beslutar det som majoriteten tycker. Utan här är det en fråga om att 2030 så kan jorden ha blivit 2 grader varmare, 3 grader varmare eller 5 grader varmare. Det är ju en fråga om fakta. Även om just frakta som ligger 10 år i framtiden är ganska svårare i förutsägelser eller modeller. Så här har vi ett intressant problem, tycker i alla fall jag. Det vill säga, vi måste, i någon mening så är ett högt förtroende vetenskap för vetenskapen en förutsättning för att människor ska lita på att det som sägs är sant, det som vi säger, och att det är relevant kunskap, någonting som går att är också samhället till gagn i någon mening. Det finns en asymmetri mellan experter och icke-experter. Och deltagande är lite granna problematiskt. Vi kan inte tänka deltagande som bara det demokratiska deltagandet. Utan deltagandet här är lite mer komplicerat. Deltagandet handlar om vilken beskrivning av världen som är sann. Och där är vetenskapen inte demokratisk. Så det finns en annan distinktion man kan göra för att beskriva nästan allt detta. Och begreppet demokrati, det vet vi alla vad det är för någonting. Och när man tittar då på kunskap och vetenskap så talar man ibland om epistokrati. Jag borde skrivit upp det. Epistokrati, samma ord som i epistemologi. Det vill säga demokrati är folkstyre. Epistokrati är kunskapsstyre kan man säga. Och det här är en gammal idé, den går tillbaka till den grekiska filosofin och framförallt Platon var en förespråkare för att egentligen så demokrati är inte det bästa sättet att styra ett samhälle på. För folk tycker ju olika saker och folk de är inte särskilt informerade och folk kan vara outbildade, de kan vara okunniga, vanliga människor. De är alldeles för upptagna med sina dagliga bestyr av att skaffa mat på bordet och vad de nu behöver göra, klippa gräset i sin trädgård. Deras kunskaper är inte tillräckligt bra för något så allvarligt som att styra landet. Epistokrati är samma sak som expertvälde, expertstyre. Och i en form av ren epistokrati så
behöver vi egentligen inga folkomröstningar eller demokratiska processer, utan vi behöver bara duktiga experter som vet vad som ska göras. Hur mycket ska vi reducera koldioxidutsläppen med? Hur många, från vilken ålder ska vi vaccinera människor mot mässlingen? Vad ska vi bygga en bro över Göta kanal eller inte? Ja, men vi låter experterna ta reda på det. Vilket är bäst för samhället? Experterna kan göra en utredning och så kommer man fram till svaret och så gör man det. Det är epistokrati i sin mest rena form. Vi låter experterna styra. Problemet med det där är ju att det är ingen som går med på det. Vi lever ändå i demokratiska samhälle. Alla våra grundlagar i Europa och västvärlden utgår från att det är folket som styr. Det vill säga inte experterna, utan att styra landet, det ska vi ha beslutat i Sverige och i de flesta andra länder, att det är folket som ska göra det, inte experterna. Samtidigt så är demokratin beroende av att det finns experter. Utan experter så blir det väldigt svårt att lösa en massa problem. Så även om vi kan säga att vi kan rösta om vi ska ha Öresundsbron eller inte, eller Kungälvsbron, eller vad sa jag nu? Alebron kan vi kalla den, min påhittade bro. Så måste vi ändå, det är ett stort och komplext grej, så vi måste ha liksom ett gäng ekonomer som kan beräkna hur mycket det kommer kosta. Vi måste ha en massa broingenjörer som kan ta reda på vilken typ av bro som är den bästa för just den här avståndet och de här vindarna och den här typen av trafiksituation. Vilken är den bästa bron, frågar vi ingenjörerna. Det kanske till och med behövs. Ingenjörerna måste ha gått och lärt sig massa saker om hållfasthetslära och materiallära och sånt när de läste på Chalmers eller vad de läste, för att kunna veta hur man bygger en bro överhuvudtaget. Bygga bro inte är helt enkelt, hur många broar har ju rasat, eller hur? Så vi behöver experter för att ge ett förslag. Och sen när experterna har gett det här förslaget, eller ta Västlänken till exempel, massvis med experter, massvis med arbetstimmar på att räkna ut. Och man har sett delar av det här expertsystemet här i parken ibland när de har varit gjort såna här provborrningar, för man måste reda på, är det lera, är det urberg och så vidare. Ett helt expertsystem behövs innan vi kan så att säga lämna över beslutet till demokratin. Så även att demokrati i sin mest rena form och epistokrati i sin mest rena form, de existerar aldrig i de här helt rena formerna. Det är alltid någon typ av blandning. Och Sverige är ett land som har ett väldigt sofistikerat, eller sofistikerat är kanske för positivt, som ett väldigt starkt expertsystem. Så vi har alla de här statliga offentliga utredningarna till exempel. Innan man ska ha en omröstning i riksdagen eller man ska fatta ett beslut, så utser man experter som ska göra utredningar om allt möjligt. Så vi kan tänka oss då att i Ale kommun så beställer man en utredning utav experter inom brobyggande och samhällsplanering att ta fram en rapport som utreder behovet av en bro över Göta älv. På samma sätt som vi har gjort utredningar för den obligatoriska mässlingen, det är obligatoriskt, man kan väl vägra om man vill. Men olika saker här, ska vi vaccinera eller inte? Innan vaccinationsprogrammet rullas ut så finns det en utredning eller flera utredningar och så vidare. Ibland så går det väldigt fort, ta till exempel svininfluensan, att vi beslutade att vi skulle vaccinera hela Sveriges folk. Då var expertsystemet väldigt snabbt ute och vissa påpekar att när det går så där snabbt så kan det här ske brister. Eller när kunskapsläget är osäkert, tar vi till exempel svininfluensan, så visste man inte riktigt hur hög är dödligheten, hur snabbt utbredningen, ska vi vaccinera eller inte vaccinera. Här gjorde massa länder på olika sätt. Delvis för att man hade olika experter, men man hade också olika förtroende för vetenskapen och så vidare. Sverige är ett av de här mer extrema fallen där vi har, jag vet inte, mer än 50% av befolkningen gick och vaccinerade sig frivilligt. Någonting som då reflekteras i det här. Och det här med förtroende för vetenskapen och att människor litar på forskning, forskare och forskningen som institution i samhället är någonting som vi har
mätt väldigt mycket i Sverige. Och i Sverige så har vi generellt sett, eller om man bara ska generalisera supermycket, så kan man säga att i Sverige har vi ganska högt förtroende för vetenskap. Och, men däremot så är kanske inte frågan så enkel. För att vi har högt förtroende för vetenskapen, det är ju någonting vi kan mäta. Och det mäts nästan varje år, lite olika mycket, av till exempel SOM-institutet och föreningen Vetenskap och allmänhet. De skickar ut den här typen av vanliga enkätstudier. Så när det kommer till SOM-institutet till exempel, så mäter de förtroende för alla samhällsinstitutioner, polisen, Skatteverket, riksdag, regering och forskning. Medan Vetenskap och allmänhet går mer in på detaljnivå på hur förtroendet ser ut för olika discipliner. Nu ändrades ljuset här inne, vilket beror på att experter har installerat såna här sensorer. Och den här finns på, ni kan själva se här, det skickas ut en rapport varje år. Jag tror man kan byta ut till 2018 till 2019 här, jag tror att den borde vara färdig nu. Och få färsk statistik på hur det ser ut för olika discipliner. Nu funkar nog inte mitt nät här så jag kan inte klicka på det. Men generellt sett så är det då naturvetenskap, teknik och medicin har det högsta förtroendet. Medan humaniora, samhällsvetenskap och i botten alltid humaniora har allmänheten lägre förtroende för. Det där vet jag inte riktigt, man kan kommentera det på olika sätt och jag vet inte exakt hur man ska göra det, men framförallt då medicin som oftast ligger i toppen. Här har vi ju någonting som då är forskningsresultat och forskningens så att säga tillämpning är någonting som väldigt många människor kommer i kontakt med i sitt liv. Man bryter armen eller blir sjuk och så vidare. Man kommer i kontakt med det här expertsystemet och det är ganska uppenbart hur medicinsk forskning kommer människor till nytta i sin vardag. Tack vare forskningen så kan jag gå och ta den här penicillinet och bli frisk och så vidare. Så vi har en ganska direkt interaktion med medicinsk forskning. Medan humaniora är det kanske inte lika många procent av landets befolkning som man kommer i kontakt med. I alla fall inte på det här ganska direkta sättet. Även att typ vi tittar på tv och så tittar vi på saker som där finns massa humanistisk forskning som kommer i olika historieprogram. Det kan vara konst och kultur och så vidare. På ett sätt så kan man tycka då att humaniora är någonting som också kommer allmänheten. Men man inser att man kopplar det lika uppenbart till forskning. Om vi tittar på, nu tittar inte jag så mycket på tv, men typ historie, finns det inte program som heter Historieätarna? Typ man äter helt vidrig medeltida mat. Och då finns det ju ofta en historiker med där som förklarar varför man åt de här bizarra sakerna. Och då är det ju en form av vetenskaplig, historisk, humanistisk kunskap som kommer allmänheten till. Men man kanske tittar mer på den här hemska soppan än vad man tänker att det där är forskare som har kommit fram till. Medan i medicin så vet man att det här har testats, det här är någonting som kommer från ett laboratorium, det här är forskare, det är människor med vita rockar som har tagit fram det här pillret och någonting händer och så vidare. Ett exempel. Det här är från SOM-institutets rapport. De gör en engelsk sammanfattning som har det här. Det här är från 20... Har jag inte skrivit ut det? Det är fram till 2017, så att det är inte de färskaste siffrorna, men det finns på SOM-institutets hemsida. Så här ser vi då medicin överst. Här har vi ett förtroende där 76 står det här. Ja, det gör det. Och humaniora har lite mer än hälften bara så mycket. Pedagogik är med här som education. Samhällsvetenskap, pedagogik och humaniora. Här nere vetenskap, naturvetenskap då, science, teknik och medicin. Så att det finns en slags vattendelare här mellan det som man då kallar för STEM, science, technology, engineering, mathematics, som STEM-området här,
och humsam, vad vi kan nu kan kalla humaniora och samhällsvetenskap, som har betydligt lägre. Och som vi ser här så är det ganska ett mönster som har funnits sedan man har börjat mäta de här. Jag tror att det finns till och med några tidigare mätningar än 2002 om man gräver här på Sameinstitutets hemsida. Så ser det ut, och det här är någonting som också vetenskap och allmänhetsmätningar visar ungefär samma mönster. Och det här är någonting man kan ha kanske i bakhuvudet när man funderar om man just jobbar med forskningskommunikation, att man har kanske en annan utgångspunkt. Om man är forskningskommunikatör på humanistisk fakultet eller på medicinsk fakultet, så har man två olika utgångslägen här när man ska kommunicera vetenskaplig kunskap. Yes. Ja. Här ja. Den är bra, eftersom jag inte har svaret på den. Eller jag vet inte om det gör den bra eller dålig, men det är en väldigt bra fråga. Jag borde ju ha svaret på den. Men vad man då... Jag ska be Niklas... Nej, Niklas får ta reda på det. Jag ska återkomma, men det här är bara sammanfattningen. Men om man hittar... som rapporten, så brukar det finnas ett kapitel i som rapporten är liksom, jag vet inte, 20-30 kapitel som handlar om olika frågor, och ett kapitel brukar handla om förtroende till forskningen. Där kanske det finns en förklaring till detta, men det är klart att ja, visst, det är verkligen ett mönster här. Jag vet inte, hittar vi något annat sånt mönster? Här har vi en dipp 2007 mellan 2000. Jag ser inte när jag står snett här. Ja, vi har en dipp 2005. Här. Men ja. Okej. Bra fråga. Sen så blev det som en dipp här, och så verkar det gå upp lite igen här. Så att, det som vi har vetat att vetenskap och allmänhet har gjort är att de har gjort specialfrågor som handlar om före och efter Macchiarini-skandalen, som ni ser, jag har pratat om tidigare på den här kursen. Och då försökte man liksom isolera att just att en forskare då, Macchiarini, har betett sig oetiskt och gjort alla de här hemska experimenten och allt möjligt. Och har det påverkat förtroendet för just medicin? Och jag minns inte exakt vad de kom fram till. Jag tror att de kom fram till att det inte hade någon liksom signifikant påverkan, den här enskilda skandalen. Ja, det ska jag ta reda på. Jag ska läsa det kapitlet. Samtidigt så får man alltid ta såna här med lite av en nypa salt. För när man just ställer en sån här fråga då. Hur högt är ditt förtroende för medicinsk forskning, samhällsvetenskaplig forskning, teknikforskning och så vidare? Så kan man då fundera på vad det innebär, eller man kan fundera på vad det innebär genom att ställa sig själv den frågan. Hur högt vad är det man tänker på när man tänker på förtroende för medicinsk forskning? Kanske tänker man då kanske inte på vad de gör där på Sahlgrenska, utan man kanske tänker på, ja, men när jag var hos doktorn. Och då är frågan, är det verkligen förtroende egentligen för den medicinska grundforskningen, eller man ska kalla det, eller är det att, ja, men jag var hos läkaren när jag hade brutit armen och jag blev ju jätteväl mottagen, så jag har ju högt förtroende för medicinsk forskning, även om det inte var forskningen direkt man kom kontakt med. Så något sånt finns. Medan typ humanistisk forskning, vad är det för någonting? Jag har hört talas om någonting sånt, men jag kan inte... Så att det finns ju sådana effekter också. Det är nackdelar med enkätmetoden som helhet är att man inte kan inte vara 100% säker på vad det är man mäter. Det finns också då vetenskap och allmänhet gör mera detaljerade studier. Här ser vi en jämförelse mellan forskare vid universitet och högskolor.
respektive forskare vid företag. Och här ser vi då att det finns en ganska tydlig att forskare som är vid universitet och högskolor, som ju är myndigheter, fast det tänker inte så många på, men har ju ett mycket högre förtroende än företagsforskare. Samtidigt så återigen då, vad är en företagsforskare? Ja, men det är kanske någon som jobbar på Astra, Zeneca, eller som jobbar på Volvo, eller som jobbar på Google eller vad som helst och forskar. Medans här så tänker man på en viss specifik institution, medan företag är ju så många olika saker. Men att det här är en ganska tydligt definierad institution i våra samhällen, de har en myndighetsstatus och så vidare. Och vi har ett väldigt högt förtroende för myndigheter i allmänhet i Sverige. Sverige är ett sådant här avvikande fall där vi har högt förtroende för Skatteverket. Det har man ingen annanstans, för att Skatteverket, de kommer ju ta ens pengar. Men alltså i Sverige så har vi högt förtroende för Skatteverket, men lågt förtroende för Arbetsförmedlingen som ger oss pengar eller bidrag. Ja. Fråga? Det är kanske mer en reflektion. För både på denna grafen och på den förra så såg man ju där ett skutt typ i 2012. Det höjdes väldigt mycket. Där och 2012. Ja, nej, det är, men sen om man kollar 2012 och framåt så går det ju också uppåt. Liksom. Ja, precis. Det jag tänkte på bara, kan det varit så att det var ju då det blev väldigt större genomslag på sociala medier och alla liksom företag, institutioner och så vidare började använda sig av sociala medier där det blev mycket viktigare för dem att kommunicera ut det här är det vi gör, så här, om det kan man kanske någon påverkan på att folk började kommunicera ut mycket tydligare vad de faktiskt håller på med. Ja, det är mycket möjligt. Alltså, vi har ju, här har vi, har vi genomslag för sociala medier. Ganska mycket bland de allra bredaste liksom användarbaserna. Kan mycket möjligt vara så. Det är ju väldigt stora förändringar här också. Från strax över 40-45% till uppemot nästan 70% på bara några år här. Och det ser vi på båda de här kurvorna. Ja. Så att... just de här på, vad var det, va.se, mm. Humanistisk forskning är just det att folk inte vet vad humanistisk forskning är. Nej. Och det kanske är därför det kan ha hjälpt lite när det kommuniceras ut bättre vad det faktiskt är. Så kan det absolut vara. Sen får man ta i beaktande att vetenskap allmänhet också jobbar med forskningskommunikation, så att de drar ofta slutsatsen att kommunikation har positiva effekter på det. Medan typ de här SOM-institutsforskarna, de tittar mer på liksom själva institutionerna som är kanske lite mer abstrakt på att vi litar på en abstrakt institution. Medan vetenskap och allmänhet jobbar mer tillämpat med forskningskommunikation, så för dem så blir det mer en konkret grej att vi kan göra olika informationskampanjer och det kan få olika effekter och så vidare. Medan som institutsforskare är nog lite mer skeptiska till den idén. Forskning har däremot traditionellt sett, och det här kanske Dick var inne på när han föreläste, att det har varit en väldigt sval valfråga. De politiska partierna har sällan, så att säga, gjort forskningspolitik till någonting som är en del i valkampanjer och så vidare. Vi ser liksom inte, alltså, det handlar om vård, skola, omsorg, migration, energi, ganska sådana som dyker upp, liksom kärnkraft och så vidare. Medan forskning och forskningspolitik är väldigt sällan en del av en valkampanj. Och allmänheten menar också att det här är inte särskilt viktig valfråga. Det kan vara en viktig fråga på ett annat sätt, men det är inte så viktigt. Så att här kan man också se hur, eller en tolkning man kan göra av detta är ju att både bland allmänheten och bland politiker så tänker man ofta att forskning, det är inte den stora, där den stora politiska striden står. Det är inte där som vi fattar de stora avgörande besluten om samhället. Forskningen är lite vid sidan om. Och det är någonting som också kanske
reflektera den här uppdelningen vi ofta gör mellan just demokratiska beslut, demokratiska processer och epistokratier. Att det finns också en föreställning i samhället att forskningen ska vi lämna fri, de ska göra det de vill. Vi ska inte hålla på och styra och ställa med dem. Det är också något som skyddas i lagar och regler och så vidare med att garantera forskningens frihet. Men vi ska inte vara där och hålla på och styra och ställa för mycket, för det där är något som forskarna kan sköta själva. Den kan vi hoppa över. Så långt har vi kommit. Och kanske skulle vi ha kommit längre. Men det är precis lagom för en liten bensträckare nu, tänker jag, innan jag byter fokus. Så förtroendet för forskning, och nu kommer vi sen till de lite mer komplicerade begreppen om kunskapsasymmetri och experter och icke-experter. Vad sägs om typ, vi ser serien 10 över, så hinner man ta en kopp kaffe. Då fortsätter vi med de här två artiklarna om Brian Wynne och Michel Calon, och temat kunskapsasymmetri mellan experter och icke-experter. Och här kommer man då in och närmar sig den forskningen som jag och mina kollegor bedriver. Så det som då står i fokus är just den här asymmetrin mellan experter och icke-experter, och nya former för kunskapsproduktion. Och det här är egentligen mer ett historiskt perspektiv, och det som jag hade på föreläsningen med Dick, att man har gått ifrån den här modellen av att forskarna är några som är långt borta från samhället och samhällsutvecklingen, som har expertis som så att säga ligger väldigt långt ifrån människor, till att vetenskapen produceras i en mycket mer kommunikativ kontext i dagsläget. Så vi har en vetenskapsjournalistik som rapporterar väldigt mycket om nya forskning, nya forskningsrön. Olika vetenskapliga kontroverser blir ofta föremål för offentlighetens ljus. Och kunskap produceras med skattemedel i väldigt stor utsträckning, och det är någonting där man då ofta söker legitimering för att varför man i Sverige och i andra europeiska länder till exempel lägger så mycket resurser egentligen på forskning, och forskningen har därför blivit också en institution som delvis måste försvara eller förklara varför forskningen är viktig för samhället och så vidare. Sedan kan man också skönja en tendens historiskt att forskningen har blivit mera demokratiserad. Den har blivit demokratiserad i den meningen att vi har den primära inkomstkällan för forskningen, och forskningen som institution är statliga medel i Sverige. Och statliga medel beslutas av våra gemensamma resurser i samhället. Så forskningspolitik, vi får våra resurser från politiken. Samtidigt som vi har satt upp en viss typ av gräns där politiker får inte lägga sig i vad vi kommer fram till och våra resultat och så vidare. Men demokratisering, man kan ha åsikter om vad forskningen ska syssla med. Vilket inte vore lika uppenbart på till exempel 1800-talet eller någonting precis innan vi får en så att säga kollektivt finansierad modell för forskning. Men idag så kan vi tycka saker, vi kan rösta på partier som vill förändra forskningspolitiken, vill minska budgeten eller öka budgeten, eller forska på vissa saker och inte på andra saker. Vi har specialiserade satsningar på miljöforskning, på hållbart samhälleforskning, på genusforskning, på havs- och miljöforskning till exempel. Så vi kan också rikta forskningen och styra över forskningen faktiskt i det demokratiska samhället. Och det var ju definitivt inte fallet på typ när Newton eller Darwin eller såna här typer av friforskare gjorde stora bidrag till den vetenskapliga revolutionen. Men det är idag väldigt mycket den verkligheten som kunskap skapas inom.
Och detta är ju då någonting som genast gör att vi får en slags relevans för kommunikation av vetenskaplig kunskap och kommunikation av vad forskare gör och så vidare. Just för att den här kontexten är, det finns så att säga, vetenskapen är inte isolerad, den existerar i samhället, den påverkar samhället och den påverkas av samhällets föreställningar om vad man ska forska om. Och samtidigt så de sakerna som liksom vi sedan kommer ut ur forskningen, allt från elsparkcyklar till nya bensinskatter eller vad det är som så vidare, så påverkas alla, vare sig man vill eller inte, utav forskningens framsteg och baksteg eller vad man nu kan kalla det. Så villkoren för kunskapsproduktion är inte det här isolerade epistokratiska expertsystemet som är helt frikopplat från samhället, utan forskningen idag existerar väldigt mycket som en integrerad del i samhällsutvecklingen. Och ett sätt som belyser väldigt många saker i detta är då Brian Wins artikel som handlar om fårfarmare eller fårbönder i Cumbrian, jag vet inte exakt vad det heter på svenska, i norra England i alla fall. Och den här artikeln handlar om detta. Den handlar delvis om kommunikation utav mellan forskare, forskning och statliga myndigheter. Och då de här fårbönderna som livnär sig på att föda upp får. Och framförallt får som man äter. Så att det är en köttproduktion kan man väl säga. Det är också någonting som där vi får en insikt i den här sociala och kulturella kontexten. För någonting som man har visat är att både över tid och beroende på var någonstans man befinner sig i världen så har den vetenskapliga kunskapen olika status. Den räknas och har man olika förtroende för den. Man har olika, så att säga, man tror mer eller mindre på forskare och forskning och så vidare på olika ställen. Och det är också någonting som förändras över tid. Och i den här artikeln då som sammanfattar egentligen hela den här kontroversen, så ser man hur lokal kunskap ställs mot vetenskaplig kunskap eller universell kunskap. Och först bara kort om vad det här handlar om. Så att vi har de här fårbönderna bor i närheten i nordvästra England, inte alls långt ifrån Sellafield som är ett brittiskt kärnkraftverk. Och på 50-talet så hade man en Sellafield-olyckan. Det var en brand i någon del av någon reaktor och man hade ett stort radioaktivt utsläpp i den här regionen redan på 50-talet. Och det där utsläppet av radioaktivt, eller olyckan då, och utsläppet av radioaktiva partiklar och strålning och så vidare var någonting som påverkade människorna som bodde här i närheten. Man började uppmäta vissa typer av sjukdomar och cancerformer som hade högre frekvens här. Och det här var då 57, så det var 50-talet, det var omhuldat utav mycket så här hemlighetsmakeri. Och många menar att regeringen så att säga tonade ner eller dolde eller till och med ljög delvis för allmänheten om hur allvarlig den här olyckan var och hur farligt den här strålningen var. Så redan innan under 60-70-talet och så vidare, så de som bodde i det här området där de här fårbönderna var baserade var skeptiska mot kärnkraftsindustrin kan man säga och hade ett ganska lågt förtroende för att 100% av sanningen hade kommit fram med den här Sellafield-olyckan 57. Och man kan säga att det fanns en viss skepsis på landsbygden mot vad man sa från officiellt håll. Sedan så spolar vi fram till 1986 och Tjernobyl-katastrofen. Har ni sett tv-serien?
Ja, den är lite jobbig att säga. Men, så 86 så får vi härdsmältan i Tjernobyl, och då, precis som i Sverige, så får vi radioaktivt nedfall. Det får vi även i England, som transporteras med nedbörden och så vidare. Så vi har ett ganska samma villkor som vi har uppe i Norrland för rennäringen och så vidare, får vi också i England. Vi får radioaktivt nedfall från Tjernobyl även här uppe. Och det gör då att de här fåren, man sätter ett stopp på att sälja köttet. För det, forskarna går ut och börjar mäta upp i naturen där de här fåren betar. Och då märker de att här finns det mycket av cesium framförallt, som är en sån biprodukt av Tjernobyl, som har fallit ner. Och de här fåren äter gräset som är kontaminerat utav cesium, och då kan vi inte äta det här köttet, det blir farligt. Så ganska tidigt så går myndigheterna in och säger nej, det här, ni får inte sälja det här köttet och så vidare. Och de här fårbönderna är beroende utav det här, deras, för många utav dem så är det här deras enda inkomstkälla. Och då blir de arga såklart och kräver att bli kompenserade. Vi har samma situation, en liknande situation fast ett helt annat utfall i Sverige, när vi har rennäringen får samma problem att man får inte sälja renköttet och så vidare. Det som händer i Sverige och som gör att det här inte blir en sån stor grej som blir i England är framförallt att man ersätter för varje ren som måste nödslaktas och man kan inte sälja. Så betalar, går staten in direkt och köper. Men det gör man inte riktigt här i England, utan de här fårbönderna hamnar ganska mycket i en osäkerhet här. Kommer vi att kunna sälja vårt kött? Kommer vi att, vad är det som händer här? Och just när det kommer till strålning och radioaktivitet så är det någonting som är liksom osynligt och kräver stora, så att säga, expertsystem för att man ska kunna mäta, för att man ska, och även att mäta dem, och även att det kommer skickas ut Englands främsta strålningsforskare här, så är det inte så lätt att mäta strålning, för strålningen kan vara hög på en sida av ett berg och sen så är den låg på andra sidan och så vidare. Strålning är svårt på många sätt. Och det här då skapar en ganska segdragen och långvarig kontrovers och slitning och konflikt mellan å ena sidan då bönderna här som lider ekonomiskt, men också ser hur deras, så att säga, landsbygd där de har levt långt från Tjernobyl och så vidare, de har inte, är inte ansvariga för att den där reaktorn har gått åt skogen. Ändå så drabbas man och man anser att det här är orättvist. De är arga, de är sura, och dessutom så finns det en historia av att man har väldigt lågt förtroende för ända sedan den här Sellafield-olyckan på 50-talet. Så här har vi först och främst då ett väldigt ett lågt förtroende, en dålig utgångspunkt. Till skillnad från till exempel i Sverige där vi inte har haft någon olycka, där vi har haft ett väldigt stort högt förtroende för kärnkraft och så vidare, fram till Tjernobyl i alla fall. Men inga allvarliga olyckor och så vidare. De har hänt på andra ställen, i Harrisburg och i Sellafield, men det har inte påverkat på ett nämnbart sätt den svenska jordbrukare och sådär. Men det som händer då, det som Brian Wynne skriver mycket om, det är att det också är ett kommunikativt misslyckande. Man hade kunnat tänka sig att, jag menar, den brittiska staten har ju inte orsakat detta. Förvisso är man skyldig för Sellafield och så vidare, för det är det brittiska kärnkraftverket som tidigare har gått åt skogen. Men Tjernobyl är man ju inte liksom skyldig till, utan här skulle man kunna tänka sig att man jobbade tillsammans för att lösa problemen, men det är inte vi som har klantat oss, det är de där i Sovjet som har gjort det. Men det som händer här är att man går ganska snabbt fram och säger nej, ni får inte sälja det här köttet. Man sätter en massa regler och förbud på bönderna. Bönderna blir arga. Och när bönderna säger att vi måste få kompensation, vi måste kunna sälja vårt kött, så säger man, beter man sig då ganska arrogant, menar Wynne här, från officiellt håll, och säger att ni vet ingenting om strålningen. Ni får inte sälja detta, det är farligt.
Nu ska ni bara lita på oss, vi är experterna. Och vi som liksom sätter lagar och regler. Ni ska inte hålla tyst kanske man säger, men ni har fel, vi har rätt, vi är experter på detta. Så Boin menar då att från forskning, delvis forskare, men också från myndigheterna, brittiska myndigheterna, så beter man sig ganska arrogant mot de här bönderna och säger att ni saknar kunskap. Bönderna däremot säger nej, okej, vi har inte de här strålningsmätningarna, vi har inte en examen i radiumfysik, eller på att säga, på strålningsfysik och så vidare. Men vi har lokal kunskap, vi känner våra får. Vi ser att de är friska. De här fåren som har betat på den här sidan av den här ån eller på den här sidan av det här berget, de har inte ätit någonting som har fått i sig cesium. Vi har en lokal kunskap som betyder mycket. Vi har i flera generationer födit upp får. Men då, det här är någonting som man inte lyssnar på. Och man har egentligen ett perspektiv där man inte har en fungerande dialog mellan fårbönderna och expertsystemet, om man säger så. Och här då så får man dessutom då, när det här, ju mer den här situationen försuras, bönderna blir argare och argare, så växer också misstron mot att regeringen döljer saker och ting. Man har den här historiska bakgrunden med Sellafield-olyckan, och man börjar mer och mer ifrågasätta att det ens är cesium från Tjernobyl som har regnat ner, utan man säger att nej, det här är ju gamla rester från Sellafield-olyckan. Och då blir det helt plötsligt så här, varifrån kommer strålningen? Och de här bönderna blir mer och mer och skyller mer och mer på brittiska staten och säger att brittiska staten, ni är ansvariga för detta och ni ska kompensera oss för varenda förlorat får, helt enkelt. Så här har vi då vad man skulle kunna kalla för ett kommunikativt misslyckande, och vi har två typer av kunskaper som ställs emot varandra. Å ena sidan den expertdrivna expertsystemkunskapen som består av brittiska statens utredare och av forskare. Å andra sidan då den lokala kunskapen som de här fårbönderna besitter. Och de här två kunskapsformerna så att säga krockar med varandra och blir inkompatibla med varandra. Och då blir det tydligt, och det argumenterar Winn i den här artikeln, att vi får inte bara en kunskapsasymmetri, att den ena kunskapen är bättre än den andra. Den universella vetenskapliga kunskapen ställs mot den sämre lokala kunskapen. Men vi får också synliggöra också en maktdimension här, att expertkunskapen har högre status. Den är den som så att säga blir gällande i lagar och regler och föreskrifter. Det är den som har så att säga makten bakom sig. Medan de här bönderna har mycket mindre makt och en mycket så att säga mera prekär utgångspunkt och kan inte hävda den här kunskapen lika mycket. Så här har vi då ett sånt här exempel på när olika kunskaper ställs mot varandra och när förtroende för forskningen som institution och dess kunskap så att säga hamnar i konflikt med varandra. Och det finns ganska många sådana här exempel. Det här är ett så tydligt exempel eftersom det innefattar sådana här dramatiska händelser, men man kan se det här på en massa andra sätt. Om man tar till exempel olika skogs- och rädda naturen-grupper och så vidare, så kan det komma sådana här saker som kan kontroversen handla om, att ska vi avverka den här skogen? Forskare och expertsystemet säger att det är helt okej. Okay. Här kan vi bygga till exempel vindkraftverk i en sån här. Varje vindkraftverk som man ser och byggs, så finns det nästan alltid en sån här konflikt innan. Där samhället och expertsystemet säger att vi måste bygga ut vindkraften för att klara våra klimatmål och koldioxidutsläpp. Vindkraft är ett bra grej. Och sedan så finns det då på den lokala nivån så finns det de som säger nej, men det här kommer påverka fladdermössen och vissa fåglar. Det här kommer påverka skogsmiljön. Det här kommer påverka den här vackra naturen som vi går långa promenader i och så vidare. Och där har vi också sådana här fall då där expertsystemet
och som ofta då sammanfaller med den kommun som ska bygga dem, eller om det är statliga olika så att säga institutioner och myndigheter och så vidare som beslutar om detta, medan då den lokala kunskapen om att men här har jag alltid sett den här tjädern para sig eller vad det nu är, och nu så när de sätter dem upp det här så kommer de sluta göra det eller någonting sånt här. Så lokal kunskap ställs ofta mot universell kunskap, och här uppstår det då ofta kommunikativa misslyckanden, om man kan kalla det då. Att antingen så har vi, som i det här fallet, att myndigheter och forskning säger att nej, men vi experterna gör som vi säger för att det är vi som vet rätt. Ni vet inte lika bra med er lokala kunskap. Sen finns det exempel på när lokal kunskap kan spela väldigt stor roll. Det finns en massa vindkraftverk som har stoppats på grund av förekomsten av vissa rödlistade arter eller så här grejer. Om vi tar en sån sak som vad vi ska begrava, höll jag på att säga. Vad vi ska gräva ner vårat utkänta kärnbränsle från Barsebäck och Ringhals och så vidare. Så finns det extremt, vi vet alla att vi måste lagra det här någonstans, vårat utkänta kärnbränsle. Men det är ingen som vill ha det i sin kommun. Så varje gång en kommun utreder det så blir det lokala protester. Vi har lokala protester mot Västlänken och så vidare. Här spelar det ingen roll att experterna säger att nej, men det här är bra för att då förkortar vi pendlingstiderna med 7,5 minuter till Borås. Och det är viktigt för samhället. Men så säger andra, ja men titta här på vilket hemska arbetsplats det är här och husen här kommer rasa och så vidare. Det är också den här dimensionen av lokala ställs mot expertsystemet. Så det här är en intressant, vad ska man säga, kommunikativ grej som också innefattar expertkunskap. Och Wins, han har ingen supertydlig lösning på detta, men vad han så att säga förespråkar är just att den officiella kunskapen, expertsystemkunskapen, måste stå i dialog med den lokala kunskapen här. Att vi måste ha en så att säga en förutsättningslös dialog där vi faktiskt lyssnar på vad bönderna har att säga, där vi experterna inte beter sig så som om de vet allt, utan att man också kan lära från varandra, om man faktiskt kan ha liksom en deliberativ eller diskuterande sätt där man lyssnar på varandra på ett respektfullt sätt, och på så sätt så hade det här kanske inte behövt bli en sån här högt uppskruvat tonläge med en massa misstro och förtroendekriser. Och som fortsättning på det här temat, det här är Wynn, läs gärna hans artikel, den är rolig kan jag inte säga, men den är lite roligare, det är så här lite underfundig brittisk humor. Ett annat sätt att förstå den här relationen mellan olika kunskapsformer och kunskapsasymmetrier är i Michel Calons artikel som handlar just om hur då, alltså i det här fallet så i Wins fall här så tidigare så var det då fårbönderna som var allmänheten, eller de som drabbades av detta. Det finns ju en större allmänhet också, de som bor i det här området och så vidare drabbades. Och sen så har vi då expertkunskapen som är forskare och regering och så vidare. Och för att förstå detta bättre så diskuterar Calon tre modeller för att förstå relationen mellan forskare och icke-forskare. Och den första modellen kallar han då för public education model. Och det här då, och det här tror jag också Dick har belyst tidigare, och Niklas har säkert varit inne på det tidigare på kursen också, är så att säga den klassiska modellen och den mest använda modellen när det kommer till hur kunskap, kan man säga, kommuniceras eller utväxlingen av kunskap mellan forskare och icke-forskare. Och i den här modellen så ser man då en distinktion här, att expertkunskapen eller den vetenskapliga kunskapen, det är den här universella kunskapen.
Forskare vet allt om cesiumatomer och radioaktivt nedfall, eller kanske inte allt, men de vet saker och ting som är giltiga överallt, universell kunskap. Forskare vet att cesium sönderfaller med en sån här halveringstid. Forskare vet att regn kan transportera så här många partiklar av cesium ner på marken. Forskare vet att mässlingsvaccinet fungerar i 90% av fallen och så vidare. Medan partikularism är den här lokala kunskapen. Jag vet att i mitt område där jag bor, mina får, de betar alltid på sydsidan av berget. För där växer gräset mest. På nordsidan så betar de inte alls. Och sådana saker. Det är specifika lokala kunskaper som eller mitt barn kommer inte få mässlingen för att jag tar dem inte till dagis eller vad det nu kan vara. Så att vi kan ha olika typer av partiklar, eller min kropp till exempel. Jag väljer att inte vaccinera mig mot svininfluensan på grund av att jag känner på detta och detta, och jag känner min egen kropp. Läkarna, de kan säga vad de vill, men min kropp vet jag bäst om. Det är en annan form av partikularism. Och i den här modellen då, så tänker man sig att eftersom vetenskaperna har den här högre formen av kunskap, den universella, allmängiltiga, så blir det så att säga, vetenskapskommunikation går ut på att vi liksom ska lära ut till allmänheten. Så här funkar cesium. Så här funkar svininfluensan. Så här funkar det ena och det andra. Och här ser vi då, här finns en hel uppsjö av journalistik här. Lyssnar man på vetenskapsradion till exempel, så får man ganska det här mycket. Forskningen har visat att vi har 3% neandertal DNA i oss. Det visste ni inte, utan här kan ni se liksom så här. Eller forskning har visat att, jag vet inte, forskningen visar väldigt många saker. Forskningen har visat att bara den här fladdermusarten påverkas av vindkraftverk eller någonting sånt här. Så en slags utlärningsmodell. Det som man ofta har tänkt som folkbildning eller folkupplysning. Vetenskapens rön ska vi sätta oss in i, och vi kan lära allmänheten detta. Och här tänker man sig då att den här kunskapen, den universella kunskapen som vi ska lära ut till allmänheten, är så att säga autonom i förhållande till samhället. Att forskarna, de forskar utifrån sina forskningsfrågor, och de är så att säga oberoende och inte påverkade utav vad som är på modet just nu eller någonting. Och i den här modellen så finns det också en idé om att teknovetenskap, naturvetenskap och teknik framförallt, leder till framgång. Den gör framsteg hela tiden. Vi får bättre och smartare telefoner. Vi vet mer och mer om sjukdomar. Vi vet mer och mer om det ena och det andra. Och här tänker man sig då också att förtroendet är viktigt, och att man skiljer på objektiva och subjektiva risker. Så i det här fallet med fårfarmarna då, så skulle man då tänka sig att forskningen med sin universella kunskap, vi kan göra objektiva mätningar av hur hög risk är det att det här köttet är kontaminerat med cesium. Om en människa äter utav det här köttet, hur stor är då risken att man får sjukdomar här utav cesiumköttet och så vidare. Detta kan så att säga forskningen leverera resultatet på. Forskningen vet att vaccinerar vi mot mässlingen så kan vi hålla den här sjukdomen borta från Sverige. Men sen finns det då subjektiva risker, och det är det så att jag tror inte att vaccin hjälper mig. Det känns inte rätt att jag ska ta mässlingssprutan eller ge det till mina barn. Det är inte så att man har så mycket individuellt val om den där, men det är ju framförallt föräldrar då. Eller att jag upplever inte att det är en så stor risk det här med Tjernobyl, utan jag går ut och plockar min svamp eller äter mitt renkött. För mig så spelar det här inte den här stor risk. Så det finns en slags uppdelning här. Detta är modell 1.
Och det här är den allra vanligaste modellen för forskningskommunikation och hur, så att säga, expertkunskap och icke-expertkunskap möts. En annan modell då som han härleder och hänvisar till Brian Wins fallstudie här av fårfarmarna är då att det som problemet som Wynn tar upp här är att här är fortfarande vetenskapen universell kunskap. Vetenskapen vet hur cesium sönderfaller. Vetenskapen vet hur en kärnreaktor fungerar. Men de kan inte veta, det är inte applicerbart överallt. De här fårfarmarna menade att ja, men vi vet ju någonting som, där ni inte kan applicera de här modellerna på var mina får. För mina får är bakom ett berg eller mina får äter bara av de här grödorna eller någonting sånt där. Så ni kan ha era modeller och de kan vara hur bra och sanna som helst. Men de gäller inte för mig. På samma sätt så kan man i den här modellen då tänka att ja, i genomsnitt så ska vi äta 5 skivor bröd om dagen, kanske Livsmedelsverket sa någon gång. Men jag däremot, jag vet att jag, det där gäller inte för mig. Utan för mig så, jag mår bäst av att inte äta något bröd överhuvudtaget. För då känns det bäst i min kropp. Så att det må vara sant på en övergripande nivå. Det svenska folket ska äta 5 skivor bröd. Men det gäller inte för mig. Och det kanske inte gäller för den personen och den personen heller. Så det finns den här liksom motsättningen. Och då kommer det här problemet att ju mer specialiserad och avancerad forskningen blir, desto svårare blir det så att säga att begripa detta. Så att vi har väldigt avancerad fysikforskning om sönderfallet av radioaktiva isotoper. För att man ska kunna sätta sig in i det så måste man tillägna sig specialistkunskap här. Och den här specialistkunskapen är inte tillgänglig för alla i samhället, utan man måste läsa massa år på universitetet och man måste så här, kunna en massa saker. Men det är då som Wynn förespråkar här då att för att försöka de här glappen mellan expert och icke-experter finns, så ska man då ha det här dialogiska perspektivet, eller det som vi på massa tidigare kurser har talat om som tvåvägskommunikation kan man väl säga är synonymt här. Det vill säga, vi ska ha arenor där vi kan mötas, där vi kan diskutera och debattera. Vi ska ha det som man då kallar för stakeholder-dialoger. Så att när någonting händer så ska vi bjuda in alla som kan drabbas av detta. Den här stakeholder-modellen ser vi vanlig i strategisk kommunikation. Den fungerar på ungefär samma sätt här. Att nu så ska vi... nu så är det så här att vi har beslutat att vi ska avverka lite skog här uppe. Och då, för att vi ska göra det så måste vi bjuda in alla som påverkas av detta. Så vi bjuder in de lokala naturskyddsföreningarna, vi bjuder in skogsägarna, vi bjuder in träindustrin och vi bjuder in orienteringsklubben som springer i de här skogarna. Alla som är påverkade av den här skogsavverkningen bjuder vi in. Vi lyssnar på dem och vi har en dialog här så att alla här kan förstå. Skogsägarna kan förklara varför de vill sälja av sin skog och tjäna pengar. Naturvännerna kan förklara varför de tycker att det är viktigt att den här fågeln här ska kunna leva och så vidare. Så just det här liksom, vi ska, alla som påverkas eller har ett intresse i någonting ska vara på samma debattarena. Och det som händer då är att man tänker sig att allmänheten har en lokal expertis här. Att den vetenskapliga kunskapen, den är förvisso universell och så vidare. Den har en viss typ av metod som den går tillväga. Men det finns andra kunskaper, andra expertformer här. Det finns människor som har bott i det här skogsområdet i flera generationer som kan berätta om hur såg det ut för, hur många lodjur såg man på 50-talet. Det är bara de här lokala människorna som vet om detta. Eller hur mycket, när lossade isen på våren här och har det förändrats över åren? Så det finns en lokal kännedom om en specifik miljö. Och den ska man också ta med in i den här processen och lyssna på åtminstone. Och det var det man då inte gjorde i de här fårbönderna-exemplet. Där liksom körde man över och sa, nej men
det där räknas inte alls. Ni har ingen expertis. Ni har bara lokala subjektiva föreställningar om detta. Man erkänner inte ens som en typ av expertis. Och sist då, det här är lite svårare att hålla isär. Det är inte så att ni måste liksom kunna rabbla de här modellerna på något sätt eller någonting, utan man kan se dem lite som de glider över i varandra. Men det som då Calon kallar för modell nummer 3 kallar han för samproduktion. Samproduktionsmodellen, eller co-production model. Och i den här modellen då så tänker Calon att man kan gå ytterligare ett steg här i hur man involverar allmänheten, inte bara i en så här dialog där alla får säga vad de tycker, utan här tänker man sig då att när någonting händer, när vi ställs inför en situation här, så uppstår olika concerned publics, olika affekterade grupper. Så ska vi avverka en skog eller har det hänt en olycka eller någonting, så påverkas olika grupper i samhället på olika sätt. Och de är viktigt att de ska komma till tals, inte bara vad de tycker och tänker, utan att de faktiskt ska ha en ännu mer aktiv roll. Och hans exempel här är då patientgrupper där man har gått eller kommit ganska långt i linje med detta då. Att till exempel om vi tar synskadade eller personer som har HIV/AIDS eller människor som är så att säga har sån här väldigt ovanliga genetiska sjukdomar och så vidare. Det är affekterade grupper och de har en form av expertis som och vet någonting som de vet i kraft av att vara drabbade av detta. Fårfarmarna har en expertis i hur man föder upp får och hur man får dem att trivas och så vidare, även att man sen har ihjäl dem, det är lite passivt. Men här finns det kunskaper som är värda att ta med in i processen av vad man ska göra och så vidare. Så man ska inte bara lyssna på det, utan de ska involveras i hela processen. Och att det då uppstår någon form av kollektivt lärande här. Så å ena sidan så har vi forskarna som jobbar i laboratorier, forskare som jobbar med den här universella kunskapen och så vidare. Och sedan så har vi alltid lokala omständigheter. Och här kan man då så att säga erkänna att den universella kunskapen har alltid en viss brist här. Även om den universella kunskapen kan på en så att säga övergripande nivå komma fram till att 5 skivor bröd är bra, att svininfluensavaccinering är obligatoriskt, att det är bra, att cesiumatomer sönderfaller med en viss halveringstid och så vidare. Det här är sånt som den universella kunskapen är väldigt duktig på. Men däremot vad som ska göras i ett väldigt speciell omständighet här. Vi vet, till exempel forskningen kan veta att den här fågeln flyttar om det inte finns den här typen av träd och buskar eller någonting. Men när vi kommer till skogen utanför Partille så finns det lokala omständigheter där som kanske inte alltid kan förklaras med den universella kunskapen. Det kan finnas omständigheter i just den här sjön där i Partille som gör att fåglarna ofta kommer dit och så vidare. Eller det kan finnas människor som har vissa ovanliga sjukdomar där det inte finns någon universell förklaring på varför det blir på det här sättet. Det finns en massa sjukdomar som är väldigt svåra att förklara utifrån medicinsk kunskap, som vissa typer av smärttillstånd till exempel. Och då blir de här lokala omständigheterna väldigt viktiga att involvera i processen så att vi kan faktiskt lära oss någonting utav detta. På samma sätt som vi kan lära oss någonting utav de här fårbönderna som har väldigt lång erfarenhet av att hålla får i England. Och Calon menar då att i den här modellen så får vi den här legitimiteten och förtroendet är inte att man bara påpekar att forskningen har svaren, forskningen är den bästa kunskapsformen, utan snarare då att man skapar gemensamma intressen. Någonting som man kan likna vid den här win-win-situationerna och Grunig, alltså den amerikanska
traditionen av public relations, att vi får så att säga situationer där man faktiskt kan enas och säga att ja, men vi har ju alla gemensamma intressen av att ha en bra skog och så vidare, eller vi kan ha gemensamma intressen av att de här patienterna ska bli friskare och så vidare. Och om vi kan hitta de här gemensamma intressena så kan vi också lära av varandra. Det är en slags mer pragmatisk modell där man ger varandra mycket, när man har stor respekt för varandras kunskapsformer, kan man säga.